Jag ska nu visa hur man arbetar med en tecknad serie i Creasas Movie Editor. Så jag väljer tjänsten. Jag kan antingen gå via den här menyn eller så kan jag gå via den här menyn. Skapa i Creasa och välja Movie Editor. Och här finns det lite olika teman. Men nu när jag arbetar med seriematerialet så passar det bäst att använda temat Movie Editor HD. Så man kan exportera filmen i HD-kvalitet. Så jag klickar på Till Creasa. Och här har vi Movie Editor. Längst nere finns projektfönstret där vi arbetar med materialet. Till höger har vi en förhandsvisning. Och här uppe till vänster så finns materialet som vi plockar ner i tidslinjen. Det första jag vill göra nu är att läsa in min berättelse. Man kan välja att göra det direkt i programmet genom att klicka på den här ikonen. Men jag kan också spela in mitt ljud i ett annat program och sedan ladda upp ljudet. Och då kommer jag hitta det här på mina mediafiler och på ljudfiler. Men jag väljer att spela in i programmet. Och då är det så att det finns en begränsning så att det är max 2 minuter man kan spela in. Men det går bra att göra flera inspelningar som man kan lägga in till varandra. Så att det är inget problem egentligen. Jag klickar på ljud. Och nu måste jag ställa in så att det är rätt mikrofon som är inställt. Jag klickar på mikrofonen och titta, det är rätt. Så väljer jag tillåt. Och nu ska vi se, det rör på sig. Och så klickar jag på spela in. I byn Vider, inte så långt från handelsstaden Birka, bodde Olof och dottern Åsa. Olof, som var vapensmed, började... Och nu kan jag döpa min ljudfil till något som jag känner igen. Här är namnet på min berättelse. Och så väljer jag spara. Och så stänger vi. Och då lägger sig mitt ljudspår här längst nere. Och jag kan lyssna på det genom att klicka på den här knappen. I byn Vider, inte så långt från handelsstaden Birka, bodde Olof och dottern Åsa. Nu har jag min berättelse. Men nu behöver jag in mina seriebilder från Cartoonist. Jag har nämligen gjort en serie som ska passa med den här berättelsen. Och för att få in den så klickar jag på applikationsknappen, väljer importera och importerar tecknade serier. Här dyker alla mina serier upp och här har vi Åsas kval. Jag markerar den här och så klickar jag på plus för att lägga till. Och då läggs alla serierutorna i serien till här i rätt ordning. Man kan ju om man vill också spela in ljud i Cartoonist och lägga ljud till varje bild här. Och då kan man klicka i den här knappen, anpassa automatiskt längden på rutorna efter ljudet i bilden. Innan jag klickar på skapa här så går jag till inställningar. Här kan jag nämligen välja att ställa in tid per bild. Det spelar inte så stor roll vad jag har för inställning här, för jag tänker ju anpassa visningstiden så det fungerar med berättelsen. Men däremot så tänker jag ställa in en övergångseffekt, en standardeffekt. Och då tycker jag att korsupplösning är ganska trevlig. Och sen så väljer jag skapa. Och nu lägger sig hela serien här i rätt ordning. Nu gäller det bara för mig att anpassa visningstiden efter berättelsen. Och det finns bara ett vettigt sätt att göra det på. Nämligen att... lyssna och se vad det passar. Så nu börjar jag att spela berättelsen från början. Och så ska jag se hur länge den första bilden ska visas. I byn Vider, inte så långt från handelsstaden Birka, bodde Olof och dottern Åsa. Olof, som var vapensmed, började bli till åren.
Ungefär här någonstans tror jag. Så jag tar den bilden och drar och släpper där. Och då skjuts resten av bilderna framåt i bildspelet. Så då är det dags att ställa in nästa bild. Jag ställer markören här och fortsätter att lyssna. Olof, som var vapensmed, började bli till åren och tyckte det var dags att Åsa började fundera på giftermål med en någorlunda välbärgad man som skulle kunna försörja dem båda. Och så ska den här bilden hit. Och så här håller jag på att arbeta en stund. Nu har jag kommit till slutet av berättelsen och här skulle jag vilja ha en liten fräck effekt. Så då gör jag så att jag plockar bort övergångarna. Jag bara klickar på dem och trycker på delete-tangenten. Och så vill jag ha ganska korta. Visningstider här. Och då kommer det bli som en liten fräck effekt här. När skeppet åker iväg i skymningen. Nu känner jag mig nöjd med berättelsen och med visningstiderna. Och då behöver jag naturligtvis lägga på musik. Gå till början här av bildspelet. Och så går vi till ljudfiler. Och här finns det massor av musik att välja mellan. Jag har kodat lite i förväg här och hittat någonting som jag tror passar. Här kan man provlyssna och se om man är nöjd. Den här tror jag funkar bra till den här berättelsen. Och då gör jag så att jag bara tar tag i den här ljudet och så drar jag och släpper i musikspåret. Och nu ska vi se hur det blir tillsammans. I byn Vider, inte så långt från handelsstaden Birka. Det blir ganska bra med en gång. Jag gör så att jag sänker musikvolymen lite så att berättelsen kommer fram. Och det kan jag göra genom att klicka på den lilla pilen. Och så har jag ett reglage här där jag kan ställa in min volym. Om man vill göra lite mer exakt eller snyggt, då har man också möjlighet att välja att variera volymen. Så jag kan göra så att det börjar på hög volym och så precis när berättarrösten kommer in här någonstans, då sänker jag volymen. Jag skapar en liten nod eller en boll här och så kan jag bestämma hur hög volymen på musiken ska vara resten av berättelsen. Och nu ser vi att musiken är lite för lång, men det är inga problem, det är bara att trimma det här klippet. Och så kan jag här ställa in också att jag vill att musiken ska gå upp på slutet. Så kan man göra. Och nu väljer jag att spara arbetet. Jag klickar på disketten här och så får jag välja namn. Och så okej. Och nu klickar jag på portfolio. Här ligger min berättelse. Om jag vill fortsätta arbeta på den så klickar jag redigera. Men om jag känner mig nöjd så går jag till visa och ändra. Och här kan jag då köra igång filmen. Jag kan också välja att dela den så att andra kan se den. Klickar jag på knappen här, väljer publicera så att jag gör den publik. Och så får jag en länk som jag kan skicka via e-post eller publicera någonstans. Och då kan vem som helst titta på den här filmen. Man behöver inte ens ha ett Creosa-konto. Men det finns en annan checksock också och det är att man kan publicera direkt på YouTube. Då behöver man först gå till kugghjulet, mitt konto,
Och här finns det en blå knapp där man kan klicka aktivera YouTube-export. Jag väljer mitt Google-konto och godkänner. Och nu är YouTube-exporten aktiverad och så stänger jag. Jag går till portfolio igen. Och väljer redigera. Och härifrån kan jag nu klicka på applikationsknappen. Välja export och exportera filmen till YouTube. Det var allt för mig och lycka till med din film.